Kalendern. Ja, och vad ska vi göra idag, Lisna? Jo, vi tänkte göra lite olika pyssel med toalettrullar. Mm. För det är sånt som bara ligger hemma och skräpar oftast. Precis, så vad tänkte du göra? Jo, jag tänkte visa hur man gör en kikare. Och jag tänkte visa hur man gör en maracas. Ja, och för att göra en kikare som jag då tänkt så behöver man 2 toalettrullar. Oj, tappade en. Och så har jag valt eltejp för att få den svart. Och sen lite snöre så man kan hänga den runt halsen. Mm. Jag har kommer använda alltså en toarulle, makaroner och sen kommer jag klä in den i lite tyg och snöre. Ja, men då sätter vi igång då. Mm. Jag ska börja tejpa. Och man behöver absolut inte använda eltejp. Man kan ha vilken tejp som helst. Jag har valt den bara för att den ska bli svart, den här toalettrullen. Man kan ju också måla den. Om precis, jag tänkte komma till det. Man kan lika gärna måla den som Nisse Lek sa. Och samma sak gäller Nisse Leks maracas. Han har valt att klä in med tyg. Han tycker tyg är fint och att det är lite roligt att använda. Mm. Det är ju som sagt lika bra att bara måla den. Ja, och nu har jag tejpat klart bägge mina rullar. Och det jag gör då är att jag tar lite tejp. Tejpar ihop dem på mitten. För ni vet säkert hur en kikare ser ut allihop. Sitter ihop de här rullarna. Tejpa ihop dem bara här. Och jag har nu limmat på locken så att säga. Så nu hade jag tänkt att fylla på med makaroner här i då. Såna här små snabbmakaroner är ju väldigt bra eftersom de är små. Låter mycket. Jag har lite större makaroner så jag tänkte mosa dem lite först innan jag lägger ner. Så att det skramlar lite mer så att säga. Och i med dem. Så nu ska jag linda in det här tänkte jag lite grann så det blir lite fint. Så där någonting. Och när rullarna sitter ihop så tänkte jag göra hål på ena sidan så att jag kan stoppa i snöret så man kan ha kikaren runt halsen. Ta bra att fukta snöret om man ska få i det riktigt här i hålet. Tvinna lite grann. Precis. Någonting. Så man säger hål på andra sidan. Eftersom jag redan hade förberett hål på den här sidan. Så gör jag likadant på den andra sidan. Ska klippa av snöret. Kan man välja själv hur långt snöre man vill ha. Det är ganska långt snöre. Så. Jag är rätt nöjd nu faktiskt. Ja, jag är också ganska klar och nöjd med min faktiskt. Ja, ja så här blev alltså min kikare. Så här blir min maracas. Ja, då är jag bara ute och kika då, eller ute och rassla i skogen. Ja, men precis. Kan man göra som man vill. Så att, oj, har vi förvandlat en sån här tråkig toarulle till ett par jättehäftiga kikare och en jättefräm maracas. Precis. Rassla på bra. Ja, kan man köra både. Ja, och det var väl tyvärr allt för denna gång. Det var allt för denna gång. Men vi är snart tillbaka. Redan imorgon. Så vi säger som vanligt. Ha det bra. Så ses vi imorgon. Hej hej, hej.